çöp aşağı. Ben bir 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 çöp aşağı. Hej Tilla. Hej. Vad gör du? Jag bygger en hytte. Kan du skriva om hövdingen Björn dog? Okej. Okay. Mm. Hej då. Hej då. Kom till hej då. Hej. Kan jag få två stenar så att jag ska kunna vässa min yxa? Tack. Hej Ode, kan du göra mig frisk? Du har träffat, jag kan inte jobba eller något. Snälla. Snälla Ode, kan du göra mig frisk? Kanske kaffe jag tar. Ja. Nu är jag frisk. Äntligen. Här. Jag offrar min hand. Som är 5 år gammal. Till dig Ode. Jag blir fri som en pinkinös. Du gör det!